Ja. Det gör ont i fötterna på henne. Alla tass. Aj, Sasha. Sasha. Han åker i. Och isklumpar där under. Vi får gå till bilen nu. Det är kallt i himlen. Vi ska gå. Det är kallt. Nu går vi. Ja. Okej. Jag tittar på hennes bakplatser. Nej, det är synd. Hon har ont i fötterna, Kristoffer.